Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Är det någonting som jag får mycket frågor om så är det det prisvärda norska sminkverket Makeup Mecca. Och ni undrar vad är bra, vad är dåligt och så. Och jag har testat i stort sett allting från Makeup Mecca. Det är ett av mina mest älskade märken. Jag tycker att det är så roligt att det finns ett märke med så bra produkter för ett så litet pris. Och de har en svensk hemsida som heter makeupmecca.se. Jag har tidigare jobbat otroligt mycket med Makeup Mecca. Det här är inte en del utav det. Det här är alltså inte en sponsrad video överhuvudtaget. Det tror jag att ni vet. Ni vet, jag är duktig på att markera ut och sånt. Men jag får fortfarande så mycket frågor om Makeup Mecca. Så jag har plockat ihop mina mest älskade produkter ifrån Makeup Mecca. Jag har verkligen tänkt vad är verkligen extremt bra. Och jag har säkerligen en hög favoriter till som jag inte har i min sminkkollektion just nu. Saker som har tagit slut och sådär. Så det finns massa. Men det här är det som jag hade hemma som jag står bakom 100%. Och nu måste jag ta en liten sip of water. För att jag har pratat hela dagen. Men jag är i alla fall så taggad. Det här är lite av mina absoluta favoritprodukter ifrån Makeup Mecca. Och jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Jag drar bara upp saker ur den här lilla lådan. Det är alltså ingen ordning på det här. En sak som jag tycker är sjukt bra och faktiskt är en av deras senaste släpp. Det är deras Glossy Lip Oil. Det här är deras läppolja, det finns ytterligare färg men jag har de här två. Och de är så fina, de är behagliga. Allting är ju väldigt prisvärt så jag behöver ju inte nämna det i den här videon. Men de är otroligt behagliga, de är väldigt fina. De är bara så bra. En av mina favoritläppoljor, och ni vet att läppoljor är verkligen min grej. Det har blivit liksom en av de kategorierna i min sminkkollektion som inte jag kan leva utan. So I love that. Det här är alltså Makeup Meccas läppolja och de är väldigt, väldigt bra. Och en av de senaste sakerna i de här, i den här videon, eller vad man ska säga, som jag kommer prata om. En annan grej som de är kända för att göra bra, och de gör det också skitbra, är deras cream bronzer. Det finns bara två färger, jag har båda här. De är relativt nya, innan hade de bara en enda färg, nu har de två. Så att mina ser inte jätte använda ut, men alltså min tidigare variant som jag har haft med MTs och så tidigare. Ni såg också när jag rensade ut smink kanske här i början av året. Det här är alltså den varmare som heter Warm Breeze och Desert Sand som är den kallare. Och tyvärr så är det ju så att märket är inte dunder inkluderade med färger. Alltså många produkter finns i väldigt få färger, vilket jag tycker är otroligt synd och väldigt så här missed opportunity för Makeup Mecca. Men krämbronsen är sjukt trevlig. Den är verkligen krämig. Den är pigmenterad men inte för pigmenterad. Den är lätt att jobba med både med pensel och med svamp. Och de är verkligen, they are really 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 good. I really like them. Så verkligen en av Makeup Meccas bästsäljare med all rätt. Förträffligt, förträffligt hörni. Mycket bra. De har ju också massor av hudvård vill jag säga. Och jag har testat en hel del. Jag har också några sådana videor. Jag tror att de är sponsrade på kanalen. Men jag har använt otroligt mycket hudvård från Makeup Mecca. Men jag tror att det finns en där jag använder Makeup Meccas hudvård exklusivt under ett tag. Och jag gillar dem jättemycket, men det finns definitivt några produkter som jag använder väldigt mycket och som jag tycker ut. En av de grejerna är det här. Det här är deras oil cleanser. Den heter bara oil cleanser och det är alltså majoriteten av oljorna i den här är aprikos och sunflower, vad heter det? Solros på svenska. Olja. Och den är väldigt snäll. Den gör inte ont i ögonen, den löser upp allt smink. Ja, den är förträfflig. Och den tar verkligen bort allt smink, passar min perfekt, torra hud typ perfekt. Och jag tycker jättemycket om den här. Den är också, jag tycker också om flaskan rätt mycket, alltså. Den är smidig att ha med sig, nej men alltså den är nice, det är bara 100 ml. Men den är väldigt bra, så vill ni testa någon gång och köpa en oljerengöring men ni vill inte lägga as mycket pengar på det, så är det ju ett mycket bra alternativ. Och jag kan också säga det med Makeup Mecca, de har ju väldigt mycket kampanjer, typ så här en del produkter för 30 spänn, 50% på hela sortimentet och så. Så en del utav produkterna har jag liksom aldrig betalat fullpris för, utan de är nästan alltid nedsatt på något vis, eller så kan ni välja på en. Men den här oil cleansern är jättebra. De har också en vanlig vattenbaserad rengöring. Jag älskar också de här ihop. Jag vet inte, jag tror att det här är kanske min femte sån här flaska. Det här är deras foam cleanser. Och herregud vad jag är torr i halsen. Skulle kanske ha druckit lite innan jag började spela in det här.
Det här är då inte vodka, utan det här är Loka. Men det här är alltså en skumrengöring, och många skumrengöringar funkar inte så bra för mig för att jag är för torr för det. Det liksom torkar ut mig nu, men den här är ljuvlig. Den har bland annat aloe vera extrakt i sig, men den är verkligen, verkligen inte uttorkande. Och den är supertrevlig. Nu för tiden så är inte alla skumrengöringar uttorkande, men ofta så tycker jag att många kan vara det. Speciellt när jag är som allra, allra torrast. Men de här två i alla fall i kombination är riktigt bra. Ta bort allt smink och rengör huden så himla mycket. Det kommer lite mer hudvård här. Makeup Mecca har väldigt mycket ögonskuggor. Generellt tycker jag att de är bra. Jag har testat mycket, mycket ögonskuggor. Men tyvärr har de inte kvar alla så himla långt i sortimentet. Alltså de finns ett halvår, ibland lite längre, ibland lite kortare, beroende på hur populära de är. Och det är synd, för att det är svårt att rekommendera då i efterhand. Men överlag så tycker jag att Makeup Mecca har fantastiskt fina ögonskuggor. Men någonting som i alla fall fanns i lagen när jag spelade in den här videon, det är de här. Och de här har jag använt, wow, många videor. Alltså i mitt flöde på Instagram så finns det säkert 10 videor där jag använder den som heter Classy. Jag vet inte, det är lite svårt att läsa här, men det är i alla fall två varianter. Det här är då den varmare som heter, alltså det går inte, Glamorous kanske. Kan inte läsa skrivstil. Och den är jättefin, den mörkbruna varma, den också skimmer i sig. Men den här jävla paletten alltså. Det här är då alltså den som kom först, och det är 5 stycken matta skuggor. Och om du är en matt ögonskugg kind of girl och så, då tycker jag definitivt att du ska ha den här. Den svarta är fantastisk, den ljusa är superpigmenterad. De är så lätta att jobba med. Den är också så smidig att ha med sig, för den är tunn, den här pappers som jag verkligen gillar, vad heter det, kartongförpackningen, som gör att den liksom är väldigt sturdy och så. Den har inte heller någon spegel som gör att den blir tung och blockig, utan den är så bra. Och det här har du liksom en så bra palett om du gillar att göra sotade eyeliner, sotningar, något lätt för varje dag. Du gör fransmarkeringar, du gör eyeliner, du kan göra dina bryn med de här. Du kan till exempel blanda den här och den här för att få en jättefin brynfärg som är väldigt universellt smickrande. Så den här är svintrevlig. Och det är de enda 2 ögonskuggspaletterna som jag har med i den här videon, av den enkla anledningen att Makeup Mecca brukar ta bort dem hela tiden. Och jag, sista gången jag har pratat om Makeup Mecca så blir det sånt liv, men den finns inte längre. Jag bara, men den fanns när jag spelade in den här videon. Och den bruna är också jättefin, den har då 2 skimmer i sig. Jag använder inte den här riktigt lika mycket, men formulan är magnifik. Men den här smoky svart varianten är sinnessjuk. Gillar du ögonskugga så borde alla ha den här, för den är faktiskt så himla bra. När det kommer till foundations så har de flera stycken olika. Jag tycker i regel om dem, det finns någon som inte faller mig i smaken jättemycket. Men det finns 2 stycken som sticker ut. Det som sticker ut, och den jag har använt allra mest genom liksom alla mina Makeup Mecca videor och så, så är det deras Soft Dewy Hydrating Foundation. Jag använder den i färgen Chai Latte. Och det här är en väldigt, väldigt tunn och vattnig foundation. Alltså, ni hör kanske hur rinnig den är. Och den här ska också skakas ordentligt innan man använder den. Så tunn, så fin på huden, väldigt återfuktande. Perfekt om du gillar en no makeup makeup look, eller vill ha en, om du inte har så mycket att täcka eller inte vill ha så hög täckning, så är den här helt magnifik. Wow, det är snöstorm när jag filmar idag. Traktorn kör här. Men helt ljuvlig foundation. Älskar inte pipetten, om jag ska vara ärlig, men jag kan leva med det. Det är inte en dealbreaker. Väldigt lätt att dosera dock, så att man inte tar för mycket eller för lite. Det kan ibland en pumpsuga, du vet, för att man får ut för mycket. Den andra foundationen som jag tycker sticker ut är den här. Den här är så fin på torrhud. Den här kan funka på många, många fler än det. Men den här är så fin på torrhud. Det här är Daily Silk Second Skin Foundation. Och jag har också här i den matchande concealern. Och de här är medium täckande, väldigt krämiga, så lite tjockare i konsistensen. Men det är för att den har så himla fina, vad ska man säga, återfuktande ingredienser i sig, som verkligen är rik och härlig på huden utan att bli för fet. För den är inte fet, den är bara rik, så att man inte känner att det är torrt eller lägger sig mycket fina linjer och så. Jag har ju otroliga torrheter runt munnen och sådär. Den här lägger sig alltid så fint, så jag tycker jättemycket om den här. Jag använder färgen linen på ansiktet och silk i concealern. Och jag tror faktiskt att det här är min favoritbas ifrån Makeup Mecca, av alla jag har testat. Det måste jag, jag har nog testat alla, 'cause I really love that shit. Men ja, så trevlig. Och jag har också en concealer till
som jag väldigt ofta använder tillsammans med Soft Dewy. Och det här är Hydra Shape Concealer. Den har jag i färgen Fair. Den här är också otroligt, otroligt tunn. Jag tror att om jag behåller den här lite. Ja, men ni ser ju att den direkt droppar. Det är en väldigt, väldigt tunn concealer som sitter jättefint. Den har medium täckning så den sitter fint under ögonen. Den är också jättefin som en ögonskuggsbas om du inte vill ha, du vet. Jag använder ju till exempel nästan alltid Gloss God Stacked Base. Men det gör ju jag... Jo, men det gör jag nästan alltid. Jag vet inte vad jag skulle komma med det. Men ibland så kanske man inte pallar eller så. Då är det här ett jättebra alternativ. Men man vill också ha få produkter i sin lilla sminkväska. Så är det här en jättebra concealer. Så det är definitivt de här fyra sakerna som jag tycker är allra bäst i basväg ifrån Makeup Mekish. Senaste ut, senaste, oj oj hej hej. Det är inte så jättelänge sedan jag gjorde en Makeup Mecha video. Det var då ni frågade så otroligt mycket frågor. Som jag tänkte att, vet du vad? Smäller av en sån här video. Då testade jag de här. Det här är... bronzer, bronzer, blush och highlighter som ska vara dupes på Charlotte Tilbury's Wands. Och om ni tittar på den videon, jag ska länka den här uppe i hörnet eller nedanför i videon, så är det här inte en exakt dupe, men resultatet blir otroligt likt Charlotte Tilbury. Speciellt om du har alla tre liksom, versus de här tre då. Det är ju contour wanden som den ska dupa, och det här är en bronzer, stor skillnad. Sen är det spotlight highlighten, och så är det peach gasm som de då har peachy pink här. Om ni vill veta vilka de liksom försöker dupa. Men de här är verkligen trevliga, och de har samma typ av, ni vet, sponge applicator som Charlotte Tilbury. Mycket trevliga och otroligt imponerad över det här släppet överlag. Hoppas verkligen att de kommer i mer färger och att de här stannar och att de inte bara är här tillfälligt, 'cause they are really really good. Ja ja, jag har lite mer hudvård här. Hejdå. Okej då, du får vara med. Åh, hatar att böja mig hörni. Det finns två stycken krämer ifrån Makeup Mecca. Eller tekniskt sett så är det tre, men en är lite mer primande. Som jag tycker också sticker ut ifrån deras hudvårdssortiment. Det här är Hydra Skin Night Cream och det är Skin Boost Sleeping Mask. Och de är jättetrevliga båda två. Det är 40 ml i varje, de är väldigt, väldigt billiga. Majoriteten, om inte allt hos Makeup Mecca, är också veganskt. Vilket jag tror att många av er uppskattar. Och de här är bara så trevliga. Den här är lite... vad ska man säga, lite lite lättare. Det här är mer av en mask. Går att använda båda som nattkräm, går att använda båda som en mask. Men de är verkligen jättetrevliga och de här sticker verkligen ut. Och jag har flera stycken videor där jag pratar om hur mycket jag tycker om dem. Men jag gillar liksom konsistensen, de sjunker in snabbt. Om man vill göra som en mask på dagen innan man har makeup och så. Men väldigt återfuktande, väldigt ljuvliga. Och ja, men de är... supertrevliga de här två. Så det är två stycken krämer och jag skulle säga att de passar egentligen alla. Även en oljig eller fuktfattig hud behöver liksom fettet och så också. Speciellt nattetid för att bygga upp huden. Så these are really good. Det finns några fler hudvårdsprodukter som jag verkligen tycker är svinbra. Men jag har inte heller alla hemma. Alla de här grejerna som jag visar upp, ni ser ju typ här, börjar ju typ att ta slut. Inklusive krämerna, de är långt över halva gone. Så jag behöver lägga en ny liten beställning på det. Men det tycker jag är hudvårdsprodukterna som sticker ut, de fyra. De har också fantastiska ögonkrämer, men tyvärr har jag ingen här hemma. Min favorit är den gröna som heter någonting med cucumber eller cooling eller så. Den är riktigt bra. Det här är då en hybrid mellan smink och hudvård skulle jag säga. Och en av mina mest älskade och pratade om produkter från Makeup Mecca. Det här är deras Glow Booster. Och det är en dagkräm egentligen med jättemycket lyster i sig. Och den är, alltså jag kan inte förklara. Gud vad den här såg crusty ut i locket. Jag kan inte förklara utan jag tror nästan att jag måste visa trots att jag precis smörjde där. Men den har liksom som lite ljusreflekterande och highlightande properties i sig. Perfekt att blanda i din foundation eller under din foundation. Eller också över om du vill ha en väldigt mild highlighter. För att få den här lysten liksom. Perfekt att lägga till exempel i lite mer fulltäckande foundation som du vill ha en lättare varje dag och så. Ofta så saknas det ju då lite lyster och som sagt väldigt härlig återfuktning. Och den här tycker jag är verkligen, oh wow, this is really good. I like a lot. Really like a lot.
Jag tog fram en ny för att jag hade ingen öppnad nu. Men det här är Frozen Brows Styling Wax. Och det här är alltså brynvaxet, likt du vet alla de här som jag använder jämt och ständigt. Vi pratar Depends, brynvax, vi pratar... Ja, ni vet, jag har en brow freeze här från Anastasia Beverly Hills. Alla har ju typ ett vax och Make Up Becca gör det riktigt bra. Det är inte min ultimata favorit när det kommer till brynvax. Min ultimata favorit är Brow Games eller Depends. Och de är svinbra och den här är... Det är bara någonting litet som saknar den här. Och jag kan inte säga riktigt vad det är, men det är bara någonting som gör att det här inte blir min ultimata favorit. Men jag använder den här mer än gärna. Jag har alltid en sån här hemma. Jag tycker att de är riktigt bra. Så vill ni ha ett vax som till exempel för att få den typen av bryn som jag gillar, då kommer ni att gilla den här. Det är definitivt ett bra alternativ. Två stycken flytande produkter. De har lite flytande allt möjligt, men de här tycker jag sticker ut. Och det här är flytande bronsen och flytande highlighten i Sunkist och Luna. Jag tror att de här släpptes ungefär samtidigt. Det tog ganska lång tid när jag testade dem, men wow. Det enda som är tråkigt här då är också att den flytande bronsen då också bara finns i en färg. Så om du har en typisk hudton som mig, eller kanske lite mörkare, så, eller ljusare, så kan du komma undan med den här. Och de här är bara så fina. De är så tunna och de är så lätta. Och den här måste jag skaka lite. Den här måste jag nog kanske köpa ny, för att den här är nog ganska gammal. De här behöver man så lite från. Nu la jag den på bronsen. Men de här behöver man så lite ifrån. Och man får en helt fantastisk lyster och bronzer. Otroligt lätta att arbeta med. Och otroligt fina. Älskar inte förpackningen återigen. Pipett alltså. Vilken jävla grej. Inte favorit. Men... who cares? Eller alltså, billiga produkter som är riktigt bra, då kan jag verkligen ursäkta förpackning. Förpackning är en jättestor del utav användarvänligheten när det kommer till Make Up Mecca. Men, eller till billiga märken, förlåt, eller prisvärda märken. Men, de här är så bra så de får en big excuse. Och här kanske ni ser färgerna lite bättre på undersidan. Men, de är skitfina, verkligen. En annan sak som jag har pratat om ganska länge, jag tror att den här fortfarande finns. Om den inte gör det så borde Make Up Mecca ta tillbaka den här. Det här är Make Up Meccas Illuminate Me Baked Highlighter. Och det här är en bakad highlighter som ni ser har den, alltså nu har jag använt den här ganska mycket. Men den är liksom lite såhär domed. Och den här är så freaking fin. Den är för det första helt otrolig på huden. Alltså den ser så fin ut. Och sen så är den så mjuk och krämig. Och den sitter så fint. Alltså jag har inte så mycket highlighter idag. För att jag spelade in en annan video där det inte var så mycket highlighter. Men nu kan ni se. Kolla här. Så vänder jag på den så jag mjukar upp det. Ja men alltså den här är så fin. Den är så fin. En av mina mest älskade highlighters faktiskt. Och jag har... många videor, många dupes-videor. Den här är väldigt lik många utav de dyra, ni vet, supervirala produkterna med all rätt. Det här är verkligen, kanske ärligt talat, det bästa Make Up Mecca har släppt. Och den här har de haft länge. Så det är därför jag är lite osäker på om den finns att köpa nu. Jag hoppas verkligen det, because it's lovely. Really nice, kolla bara vad min glow. Woo! Och den sista produkten som jag tycker väldigt mycket om ifrån Make Up Mecca och verkligen rekommenderar är den här. Det här är Gel Grip Primer och det här är en 2-in-1 både återfuktande och greppande primer. Och det här är onekligen en dupe, eller de har försökt att dupa till exempel Milk's Hydra Grip, som ni vet är min ultimata favorit primer liksom. Det finns inget annat som den. Tror aldrig att det kommer finnas någonting annat som den. Den dagen det inte är min favorit längre så är det bara för att jag har ändrat mina preferenser. Inte för att någon annan har släppt någonting bättre. Och den här är jättetrevlig. Det är dock bara 15 ml. Så att den blir liksom inte jättemycket billigare än Milk Makeups. Om man tittar millilitpriset. Men för att kunna jämföra en produkt med millilitpris så måste man ju också vara lite... brains, man måste också tänka lite och är så här, använder jag verkligen en primer, köper jag en primer tills den är slut, ja då är ju Milk Makeups mer prisvärd. Och det är faktiskt Milk Makeups mer prisvärd än de flesta faktiskt dupesen på den. Men om man är en person som tycker om att testa mycket olika smink och sånt där, då är det här ett helt fantastiskt primer. Och det, oj oj, släng inte saker på bordet, det, boom, är mina favoriter ifrån Make Up Mecca. Jag är helt övertygad om att jag säkert har missat någonting som jag bara
fuckly fuck fuck, varför pratade jag inte om den? Men it is what it is. Alltså jag ja, it is what it is. Jag älskar Makeup Makeup, jag tycker att de har så fantastiskt mycket roliga och bra produkter. Så ja, kika in Makeup Makeup tycker jag. Jag ska försöka länka lite videor här nedanför med mina mest populära Makeup Makeup videor men framförallt så har jag en uppsjö utav Makeup Makeup videor om ni scrollar i mitt flöde på Instagram. Jag vet att det inte är lika lätt där att söka och scrolla och så, men det finns massor om ni verkligen går på en Makeup Makeup deep dive. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent precis som jag. Jag gör skönhetscontent varje vecka året runt och jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Så glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Ha en jättebra dag så syns vi igen snart.